Taktipro, originalmetoden taktil massage. Det är en erkänd komplementär metod som står på vetenskaplig grund. Den används inom intensivvård, rehabilitering, för barn och gamla, för människor med olika skador och handikapp. Det är händerna och bemötandet som är arbetsredskapen. Du tränar på att aktivera de taktila receptorerna i hudkostymen, mjukt och varsamt. Fotmassage, tack. Då ordnar vi det. Metoden är utvecklad efter de taktila receptorernas lokalisation och täthet. Och det goda bemötandet är en av de viktigaste ingredienserna. Effekter som vi ser är smärtlindring, bättre sömn, lugn, ro, lindring av ångest och oro, ja, återhämtning. Om ni slår upp på sidan 17, så kan man ju se hur den är strukturerad. Utbildningen är upplagd så man kan lära sig olika steg. Och efter varje steg kan du använda metoden direkt i ditt arbete.